Vi har nu kommit till den sista delen av föreläsningarna, nämligen vetenskapsteorin. Den ram som du behöver känna till och som du behöver förhålla dig till som forskare. Vissa kallar det här paradigm. Och det kan förstås som en modell eller ett systematiskt sätt att studera ett fenomen. Och det betyder att senast nu kommer du att få problem om du inte har tänkt igenom din metodologi och din metod eller dina metoder. Det som gör det än svårare, det är att forskare runt omkring i världen är inte överens om begreppen. Man är inte ens överens om ifall man kan tala om någonting som paradigm. Jag kommer att göra det, men som alltid så rekommenderar jag att när du börjar fördjupa dig i ditt paradigm eller i din vetenskapsteori, så ska du använda de begrepp som dina författare som du hänvisar till använder.